Det gamla urfolkstinget som fanns. Och vi behöver domare. Så kom med. Så som de gjorde förr då det. De bara satt i domarringar. De domarringarna finns kvar där. Jaha, okej. På gravfältet där. Ja, just det har jag sett någon bild på. Jag har aldrig varit där borta och... Jag har joggat där genom någon. Men de har tagit ut de där fina skyltarna där. Två år sedan tog de bort dem. Det finns inte kvar. Nej. Nej. Så det är därför vi försöker återupprätta nu. Så det inte försvinner. Ja. Och det behövs ju väldigt nu. Och det finns ju pingshuset i VH också. Vet ni? Ja, det har jag läst om. Ja. Men de släpper inte heller ting in. Så. Nej. Och nu är ju alla injicerade så... Men det behövs domstol. Ja, okej. För att rädda de sista människorna. Alltså, ja. Jag tror att vi klarar oss rätt som vi har. Ja, än så länge så har ni klarat er, men... Ja. Men nu, kolla vad som händer i Australien. Ja. Har du sett det? Nej, jag vet inte. Men kolla vad som händer i Australien. Victoria. Det är ett stort dödsläge där nu. Ja.
det ser ut som att de, likväl som katterna som är steriliserade, så människorna kommer gå i graven utan att ens protestera ordentligt. Och de vet inte vad som händer i Australien, säger de. Ja, mänskligheten slåss i spillror. Och det märker inte ens. Det är genetiskt modifierat folk numera. De är inte längre människor. Och de har inte ens märkt vad som gjordes med dem. De slår ifrån sig varje försök att berätta till dem vad som pågår. De sitter locket för öronen och de är helt hypnotiserade. Till och med när de går på förfädernas tingsplatser. Ja. Den här omänskliga strategin är ju upplagd av icke-mänskliga artificiell intelligensprogram som är ytterst produktiva. De har använt alla universitetskunskaper för att lura människor i den här fällan som mänskligheten nu avrättas i. Det är bara 20% som är kvar i västvärlden som har mänsklig DNA. Som inte är skadad av injektionerna. Och för det behövde de ju såklart att gräva ner hela tingsplatsen här. För de förberedde den här massaken väldigt noga. Väldigt noga förberedde de den. Och elen användes för det väldigt målmedvetet. För att lura in människor i städerna. Nu bara stänga av elen. Så kommer ju de att dö som flygor. Ja, det är förfärligt att det går inte att väcka dem, de här hypnotiserade. Varje väckartal avvisar dem. Det är tung sekt. Och nu ska vi se de här fina stenarna som jag pratade om. Här är de. De finns här. Vinkstenarna.
fan det står här. Vid kanten. De kunde inte köra bort allt. Men finns det några kvar? Men grävt hade de gjort. Det är så sorgligt. Det är så sorgligt. Ingenstans finns det resurser för de sista, icke-genmodifierade människorna. Bara omänsklig artificiell intelligens kunde lyckas med sånt grymhet. Den här vita stenen. Kan du snälla, kan du rädda oss? Kan du rädda människorna från den här grymma artificiella intelligensen? Snälla, kom och rädda oss. Snälla, kom och hjälp oss. Här sitter jag på dig, vita stenen. Här sitter jag på dig. Och ber till gudarna. Var nu med oss. Lämna inte oss. Vi är era barn. Kom nu och hjälp oss. Stoppa de här mänsklighetens mördare. Stoppa dem snälla. Och etablera våran mänskliga ordning, kärleksordning. Kom nu och gör det.
De har grävt ner allting i ett ås. Hela åsen har de grävt ner. Men än står de sista stenarna på åsens tidigare höjd. Och än finns det de sista tingsdomarringstenarna. Här står de på självaste kanten. Åsen har blivit så smal för den är nedgrävd. Men än står de här tingsstenarna här. De står här. Och de vet vad som fanns här i tusentals år. Det stora jordbornas jordbrotinget. De black goo-jesuiterna har grävt bort hela åsen och slussat iväg. Och gjort vinster på det. De vet hur man gör vinster på att förstöra. Det är väldigt vinstdrivande verksamhet. Massmord av mänskligheten. Hela den här åsen har de grävt ner för att kunna mörda mänskligheten och likvidera vår tingsplats, vår heliga plats. Som står här som ett stup. Mänsklighetens stup. Jag är här på stupet. Vid självaste stupet sitter jag. Hon sa att jag förkunnar det jag förkunnar. Tror hon inte på saker? Men här sitter jag och förkunnar. Att vi behöver hjälp av gudarna. För djävulen håller på att förgifta hela mänskligheten. Oh, yeah.
ihåg.